Oh, Johan, du måste lägga ut det som jag har uppe också här. Det får inte vara en bild på mig. De som är på distans måste ju få reda på lite saker också. Nu vet du vad det är för dag idag? Min födelsedag. Jaha, grattis. Vi ska inte sjunga och framförallt inte jag. Ja, det är ju den sista föreläsningen som någonsin kommer att hållas i den här kursen också. För den här kursen lägger vi ner. Sen att den återuppstår i ett annat format, det är en helt annan sak. Så innehållsmässigt kommer den att finnas men inte under namnet 1DV021. Ja, det är tydligen caps lock-dagen idag. Det är det handlar om. Det hade inte jag koll på. Utan jag fick faktiskt, läste precis att det är caps lock-dagen. Något att fira för oss som heter lock. Det var från min fru. Så hon hade koll på att det är caps lock-dagen idag. Men jag kommer inte skriva saker och ting med caps lock, för det är så jäkla svårt att läsa. Och sen så har jag inte lust att skrika när jag skriver. Så nej, ni ska slippa det där. Men tydligen så är det, finns det caps lock dagar och kanelbullens dagar. Den tycker jag verkar vara schysstare. Men det här är i alla fall sista föreläsningen i den här lilla kursen som vi har. Som heter grundläggande programmering. Och vad är det värt att prata om i den här kursen då, som återstår egentligen? Ja, för det första så kanske det kan vara bra liksom att man har lite koll på att det är minsann hög tid att börja jobba och arbeta med den sista examinationsuppgiften om man inte redan har gjort det. Och om jag tittar på er som grupp, så var i förmiddags var det 77 av er som har börjat jobba med den här uppgiften i alla fall. Så, so far so good. Så runt kring 80 är ni som har satt igång med den här och ni har hunnit lite olika långt och såna här saker och ja, ni stöter väl misstänka på lite olika problem och det är ju bara att följa anvisningarna och göra precis som det står här, så kan det inte bli fel typ. Och det som gör den här uppgiften svår, det är att helt plötsligt sitter ni där med ett tomt ark framför er och ni har inte någon hjälp överhuvudtaget egentligen då runt omkring metoder, funktioner, variabler, egenskaper, klasser, konstruktorfunktioner och allt vad det nu är för någonting, utan ni har bara spelreglerna att förhålla er till egentligen. Sen finns det ju lite andra krav också. Lite längre ner kanske och lite exempel på hur det här ska räknas och sådär, hur vi tittar och hur vi bedömer och sådana här grejer. Men har man inte koll på spelet 21 då, hur ska man göra det här? Ja, då får vi väl ta och titta från videologgen, en vlogg från... Jag förstår inte det här. Det här med bloopers. Tydligen, det är bara jag som gör sånt. Jag undrar vem det är som producerar alla de här vloggarna egentligen. Vi ska nog se till så att det blir en annan än Johan som publicerar dem där, eller producerar dem. Men det är inte det vi ska prata om, utan det är den här. Det är inte Blackjack vecka 42 från förra året. Den visar hur man spelar spelet 21. Så har ni problem liksom att förstå de här skrivna grejerna, ta en kik på den här videon. Så kanske det ett och annat frågetecken blir utropstecken istället, va? Och så kanske det finns lite andra tips runt omkring saker och ting också i den här lilla vloggen dessutom. Så ta gärna en titt på den där om ni har bryderier. Men det var ju föreläsning då. Och det är föreläsning 8. Och nyckelorden handlar ju tydligen någonting om moduler. En orientering runt omkring ett begrepp som heter reguljära uttryck som ni kommer att springa på lite mer längre fram i utbildningen här. Men nu ska ni få en första introduktion till i alla fall. Och sen så kasta fel, det fick ni göra den första examinationsuppgiften åtminstone. Men hur fångar man saker och ting? Okej, kommer att prata lite kort om catch också, try catch. Det är väl det som händer under dagen här i alla fall, tanken. Men vi ramlar väl igång.
med föreläsning 8. Nästan i alla fall. Det är en sak jag vill tipsa er om. Alltså det slog mig lite när jag fick en fråga då på handledningen runt omkring intellicensen och hur den fungerar och såna här saker. Och det kan väl vara värt att visa för alla det här egentligen. Och det här, tanken med den här, det här jag ska ta och visa er nu, det är att motivera er till att varför ska, när ska man skriva JSDoc-kommentarer? Alltså om man tittar på er som grupp så kan jag med tusan på att 9 av 10 av er gör det precis när man är färdig. Eller efter att man är färdig. Det vill säga, ni skriver inte de här kommentarerna så att ni har glädje av dem när ni utvecklar er applikation. Utan ni gör det bara för att jag ska bli glad. Och det är ju snällt och så. Och det är ju en förutsättning att jag ska bli godkänd också dessutom. Så det är såklart ni ska göra det. Men det är jäkligt smart att göra det när ni skriver koden. Varför det? Jag ska väl illustrera lite med ett exempel här. Och det här är från förra föreläsningen som jag behåller de här två typerna som det här handlar om då. Student och person, och det var lite arv inblandat här emellan också. Så vi hade ju person och så student ärvde härifrån. När vi hade sånt här prototypbaserat arv som det här koden. Eller det här constructor prototype. Stuket som det är på student här. Då kan man börja fundera lite på, okej, jag vill ju börja använda det här. Och det här som jag ska prata om idag faktiskt. Men jag bara säger att jag behöver använda mig av student. Jag behöver använda mig av person-typerna. Och då måste jag hämta in de här modulerna. Så nu får jag väl ta och göra det då. Oj då, caps lock var det ju. Just det, den ska vi stänga av. Ja. Const person. Lika med. Nu har jag massa tillägg så jag ska kunna skriva saker och ting något fortare. Ja, jag skriver sådär, kommer till det i föreläsningen här nu, vad det här egentligen innebär för något. Men då har jag tillgång till det här i alla fall. Och sen så ska jag väl ta och skriva en liten funktion här. Jag har ingen aning om vad den här ska göra, men den ska ha i alla fall ett objekt. Tanken är att vi ska skicka in en person eller en student till den här funktionen och vi ska göra någonting med den här. Objektet hämta någon form av, just det här måste jag lära mig nu, se log, var det, nej det var det inte, nej det kommer jag inte ihåg, konsol, jag har installerat ett nytt tillägg som jag inte använt tidigare häromdagen och jag har inte hunnit med det riktigt in och lära mig, så jag ska bara skriva ut det här objektet rakt upp och ner säger vi. Eller förresten, jag vill nog skriva ut någon egenskap som ligger på person här. Jaha, just det. Person måste vi gå in och titta på då. Och age är det jag vill skriva ut, säger vi då. Ja. Självklart är det age jag vill skriva ut. Så. Age, så. Jättebra. Och sen så har vi då egna typer vi skapar och andras typer också, men egna typer som vi skapar som inte innehåller bara 2 egenskaper utan kanske 10. Som är lite komplicerat stavare också. Och så kanske till och med det är som så att man stavar fel. Mm. Det är så jäkla enkelt att få saker och ting på fel sätt tyvärr när vi sitter och kodar. Så ju mer vi kan utnyttja de hjälpmedel som vi har i form av Visual Studio Code i det här fallet och den här grejen som är IntelliSensen, desto enklare blir det för oss att skriva rätt med en gång. Så, tänk vad bra det hade varit om jag när jag skrev punkten här att det hade minsann dykt upp egenskaper, metoder som är kopplade till ett objekt som är av typen person eller student. Då hade saker och ting varit mycket, mycket enklare. Jo, men tänk att man kan få det, men då måste man faktiskt jobba lite för det. Och dessutom så är det så här att genom att jobba för det så förenklar ni för det och sen så uppfyller ni vissa krav också. Det vill säga, ni måste skriva JSDoc-kommentarer på alla funktioner. Okej? Okay? Så i det här fallet så,
då får jag väl ta skrivan i stockkommentar då. Och stjärnan, alltså den jag får lite hjälp med tillägg som jag har, det den gör är att den identifierar, aha, vi har en parameter, av vilken typ, ingen aning, stjärna. Skulle det vara, är det som så att vi, tanken är att vi ska skicka in en sträng här nu då, så kan jag ju såklart skriva det, för då kommer obj att, talar vi om här via JSTOC-kommentaren, att obj kommer referera till ett värde som är en sträng. Och det där är ju rätt så enkelt och finurligt. String är ju en inbyggd typ, men då helt plötsligt så trillar det fram replace, split, length och match, de där grejerna som jag använt senast när jag använde strängar, tydligen när jag satt och kollade. Men där hittar ni alla metoder som finns på typen string, va? Tack vare att jag har skrivit rätt typ på min parameter där, va? Funkar det här då för de inbyggda? För det, string är ju inbyggd, så det funkar ju, va? Vad är det med dem jag själv skapar då? Nej, men titta här, här dyker upp name och toString och ja, age också. Ja, men alltså jag kanske vill kunna skicka dit en person eller en student då. Hur skriver jag det då? Ja, då måste jag inom parentes faktiskt skriva det så här. Och det man talar om är det här, antingen kommer obj att referera till en student eller till en person-objekt. Hur påverkar det här intelligensen då? Ja, fortfarande objekt, alltså punkt H is campus. Och då ser ni här liksom property står det student is campus. Och den kommer tydligen från student-typen. Medan name, där står det person.name, den kommer tydligen från person-historien där. Så genom att skriva i stock-kommentarer så kommer ni förenkla det jättemycket för er. När ni sitter och skriver koden, så vänta inte tills ni har skrivit all kod färdigt. Så fort som ni skriver en funktion, så fort som ni skriver en metod, skriv en JSTOC-kommentar. Det blir bäst så. Varför? Det finns andra skäl än bara den här IntelliSense-delen också när vi sitter och kodar. Det är ju nämligen när jag väl sitter och funderar på den här funktionen. Varför inte med en gång tala om att returns, bla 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 bla, vad det nu är för något den ska göra. Då har man ju liksom, ja, då sätter vi det på pränt vad den här funktionen ska göra. Det är inget överhastat beslut att jag skapar en funktion och så får vi se vad jag ska göra i den här funktionen. Jag menar, fasen, ni vet ju varför ni skapar en funktion, hoppas jag. Okej, dokumentera mig en gång, då blir det inget jobb det här. Och likadant det där, om det är nu meningen att den ska returnera någonting, okej. Då kan man ju returnera att den ska returnera en sträng till exempel. Vad det nu kan vara för någonting. Och sån beskrivning och det där. Och med en gång så fort som man anropar den här funktionen när man skriver punkten där eller parentesen för att skicka med argumenten in till funktionen, gissa vad. Jo, då poppar den här hjälptexten upp som ni har skrivit här. Så ja, jag skriver fem funktioner. Jag menar, de kan jag hålla i huvudet. Eller 7 då, eller 8 som det var första examinationsuppgiften. Det är något fler saker ni måste hålla i huvudet och det blir svårt att hålla saker och ting i huvudet. Så använd verktygen som finns där, som är till för er. Och inte bara liksom någon grej som ni tvingar på er att göra, utan det är faktiskt smart att dokumentera sin kod samtidigt som man skriver den. Så vänta inte tills ni har skrivit allting färdigt. Okej? Okay? Jag hoppas jag har sålt in det där lite mer i alla fall. Oh shit. Tusan. Så får jag stänga av ljudet helt och hållet då. Så.
Det blev mycket bättre. Nu ska jag börja prata om det jag ska prata om. För först ska jag prata om det jag ska prata om, men det har jag redan gjort. Min pappa, när han levde och arbetade, så jobbar han faktiskt just med, eller han jobbar med marknadsföring. Höll mycket presentationer och sådana här grejer. Så han hade, jag har fått med mig lite pekpinnar från honom. Så man ska alltid när man presenterar något, ska man först prata om det. Man ska prata om vad man ska prata om, sen pratar man om det och sen efteråt så ska man prata om det man har pratat om. För då är det tre, då upprepar man saker och ting tre gånger, då finns det förutsättningar för att det fastnar. Men jag håller på i 2x45 minuter, jag håller inte en 10 minuters presentation, men ungefär samma principer kan väl hålla. Men vi ska prata om moduler. Det är det vi ska prata om här idag. Och då måste man på något sätt försöka sälja det här begreppet. Jag menar, många av er har redan satt igång och jobbat med det här, och det är ju jättebra att ni har gjort det där, men det kanske är dags att börja begripa lite varför vi gör som vi gör egentligen. Allting handlar om att organisera kod på det ena eller andra sättet. Jag menar, det är 8:e kursveckan det här, va? Så för 8 veckor sedan så, då sprav vi i den här salen och vi höll på med typ Hello World. Mycket har hänt under de här veckorna. Framförallt det där med Hello World, om vi bara tittar på den. Så då skrev vi en enda sats Hello World. Och sen så, vi kunde faktiskt skriva fler än en sats. Vi kunde till och med skriva 2 satser efter varandra. Vi kunde kanske till och med skriva 3 och göra ännu mer komplex. Vi skrev 50 satser efter varandra. Vi skrev 100 satser efter varandra. Vi kunde skriva 1000 satser efter varandra. Men oj, vad svårt det är att begripa den koden. Så vad gjorde vi då? Jo, vi behövde organisera vår kod lite grann, va? Det gick inte liksom att bara ha en enda fil med alla satser i som vi skulle exekvera i tur och ordning. Vi delade upp det i funktioner. Så vi organiserar vår kod i funktioner. Och funktioner, vad var det då? Ja, okej då. Satser som på något sätt hängde ihop och gjorde ungefär, de jobbar mot ett och samma mål, så att säga. Vi delar upp det lite snyggt och elegant, va? Så det var ju jättebra. Då kunde vi skriva en funktion. Ja, kan man skriva en funktion kan man ju skriva 2 funktioner. Och kan vi skriva 2 funktioner så kan vi skriva 3, 4, 5, 10, 11, 12, 50, 11 funktioner. Inget svårt, va? Och en del av de här funktionerna, de jobbar ungefär med samma data. Och det var nästa steg vi tog då. För det gick ju inte liksom att bara ha en enda källkodsfil med alla funktioner i. Det blev otympligt det också. Och då började vi titta på objekt. På objekt kan de ju nämligen innehålla 2 stycken viktiga delar för oss här. Nämligen egenskaper och metoder. Så fort som vi stoppar in en funktion i ett objekt så kallar vi det här en metod. Så fort som vi stoppar in en variabel i ett objekt så kallar vi det en egenskap. Okej? Så vi bör organisera vår kod då i olika typer. Alltså typer som vi själva skapar. Och då använder vi lite olika designmönster för det här. För att fixa till det här på ett bra sätt. Vi börjar med factory, så kommer det constructor, så kommer det constructor prototype. Och sen variant på det egentligen. Som gör det enklare att skriva. Enligt vissa onödigt enkelt, enligt andra klarsyntaxen då. Och allt det här syftar till att vi ska organisera vår kod på ett sådant sätt så att det blir lätt att skriva den, eller lättare att skriva den i alla fall. Så det blir lätt att återanvända koden också dessutom, va? Men ska vi börja återanvända kod i ett större perspektiv än inom vår egna lilla applikation, då måste vi börja paketera den här koden på något lämpligt sätt, nämligen i moduler. Vad är då en modul då? Ja, det är egentligen bara JavaScript-kod som ligger i en fil helt enkelt, med filändelsen JS vanligtvis. Det är inte konstigt än sådär. Men vad får jag för några fördelar då om jag nu ska placera all min kod i en egen fil så att jag inte har allting i app.js då?
Ja, men det är egentligen samma motiv till som när vi började med de här en rad, två rader, tusen rader kod efter varandra i en enda källkodsfil. Det blir jättesvårt att hantera det här om vi inte dela upp det här på ett bra sätt. Va? Och det här är ett sätt då, att dela upp saker och ting i moduler. Det blir enklare, lättare att förstå. Alltså, skapar vi moduler som innehåller funktioner som är väldefinierade, har schyssta bra namn, de spretar inte på något sätt, utan ja, vi har en modul här som är expert på att jobba med car-objekt eller någonting sånt där. I en annan modul har vi all den funktionalitet som vi behöver samla för att hantera recept eller någonting sånt. Vi mixar inte de här två grejerna med varandra. Vi delar upp det i moduler, för då får vi kod som är enklare att förstå. Kortare kodavsnitt förhoppningsvis också. Och då blir när vi har lite kod i våra funktioner, det är väldefinierat sånt där, då blir det enklare att skriva test gentemot det. Och sen så är det ju det som är det mest intressanta här egentligen när vi kommer till modultänkeriet. Det är ju att vi kan återanvända kod som någon har skrivit en gång i tiden. Och det är precis just det som ni har gjort redan från första början egentligen. För om jag bara tittar här, Packet JSON, det här ser väl inte kanske alls ut som, det var ett jävligt dåligt exempel. Det är den här applikationen som jag kör när jag plockar ner det som ni skriver i era examinationsrepor och analyserar liksom lintning och liksom om ni kör igenom alla tester och allting sånt där. Men jag har ju inte skrivit allting från början själv, utan jag har minsann använt moduler. Jag har använt ett paket då som heter OctoKit då, och Plugin Retry och sen så Bottleneck och Child Process Promise .n FS Extra Full ICU, GitLab, Glob och så vidare och så vidare och så vidare. Jag har inte skrivit en rad kod av det där som finns där. Men jag kan plocka in en modul, ett paket till mig. Så att jag kan använda det och återanvända det här. Precis som tusentals andra gör här på jorden beträffande de här olika. En del av dem är oerhört välanvända. Alltså det handlar liksom om att det är hundratusentals nedladdningar i veckan. Så det första steget gentemot det där, det är ju liksom att ha lite koll på vad det här minsann är med moduler. Nu är det ju så här att det här begreppet det fanns inte i alla fall i JavaScript, utan det är någonting som man har lagt på efteråt. Men verkligheten har hunnit fatta oss, numera är det standardiserat i JavaScript. Dock inte implementerat i Node fullt ut, utan det är liksom på experimentstadiet där. Så det är därför som när vi ska hålla på att exportera funktioner och exportera typer från våra moduler och importera dem, så använder vi en gammal syntax. Nästa år när jag står och pratar om det här i den nya JavaScript-kursen, då kommer jag inte säga de här sakerna som jag säger nu. För då kommer det vara som så i Node.js att de har stöd för de här nya ECMAScript-modulerna. För de kommer Johan och prata om i den kommande kursen. Så när ni programmerar på webbläsaren och skriver kod för det, då visst, ni kommer jobba med moduler, men då kommer ni jobba med någonting som heter ECMAScript-moduler. Medan nu när vi håller på här och jobbar och vi kör inte mot webbläsaren utan vi kör mot Node.js, då kommer vi använda Node.js implementation som är en liten variant på ett modulsystem som heter Common.js. Som använder require och export. Principerna är dock de samma, liksom om vi höjer oss en liten nivå. Modultänket är exakt detsamma. Sen att vi skriver det här på lite olika sätt beroende på om vi kodar för Node.js eller om vi kodar för en webbläsare. Så ser verkligheten ut just idag.
Så vi tittar på det här då. Liksom en modul kapslar in kod som hör samman. Okej, det är, ja, här har vi någonting som säger say hello och sen i något lämpligt språk då. Engelska, spanska och svenska då. Och den här ska finnas tydligen i en fil i underkatalogen som heter Source. Eller SRC, kort för Source. Och så heter den Greeting. Så då kan vi väl ta och göra den här. Vi har ju Source-katalogen och ska skapa en ny fil. Varför blir det röda streck under? Jag använder mig inte av de här funktionerna på något sätt. Så det är därför som det är än så länge röda streck. Men jag är inte riktigt färdig här än. Visst, jag har skapat en fil som heter greetings.js och den är värdelös. Det finns ingen kod i den som gör att jag kan börja exekvera någonting här. Va? Utan det enda som finns här det är tre funktioner. Men det finns ingenstans efter rad 13 där som gör att jag anropar någon av funktionerna. Men det vill jag inte heller göra, för det som jag vill göra det är att skriva kod i app.js som anropar de här funktionerna. Så okej, fine, bra. Hur skriver jag nu då? Jag vill ju hämta in, jag vill ju importera in. Och det nya heter faktiskt import, men det heter inte här. I Node-miljön som vi sitter och utvecklar, utan här heter require. När vi ska hämta in en modul. Vi går händelserna lite före. Nu går jag före mina bilder som jag förberett här, men det skiter jag i. Ja, jag tar den här ordningen. Det kändes jäkligt bra idag att göra så här istället. Greet, eller jag, X brukar jag kalla den här när jag föreläser, så då får jag göra den här gången också. Sen har jag något latch att tillägga här, som RQR, då slipper jag skriva en massa. Sådana där saker, liksom, hur gör du det? Sen så det här med require, export och sådana grejer, det är man fullständigt ointresserad av. Vad är det för någonting det här? Ja, jag hittar den inte. Jag ska inte ta tid på det här. Skit också. Jag tänkte att jag skulle hitta den lite kvickt, men det gör jag inte. Men det är tillägg i alla fall som gör att jag, när jag väl har lärt mig alla de här korta grejerna jag kan skriva, så slipper jag skriva en förskräcklig massa kod. Jättekul är det. Jättebra är det. Mm. Men paket står det där. Det betyder helt enkelt att jag ska plocka in ett paket här nu då. Och den finns i en modul. Mm. Skulle jag bara skriva så här, path, rakt upp och ner så här nu. Det finns nämligen inbyggt i Node ett paket som heter path. Och med hjälp av det så kan jag göra en massa saker med filer och kataloger och såna här grejer. Då skriver jag bara namnet rakt upp och ner på det så här. Och likadant är det om ni lägger till en egen, installerar ett eget paket ifrån NPM. Där ni skriver NPM install. Och sen så kan man ju lägga till saker och ting, och då läggs det till på automatik i packet JSON och lite annat sådana här grejer. Sådana grejer, de skriver vi bara require på rakt upp och ner så här, så namnet på det. Men när jag har någonting som jag själv har skrivit i min egen katalog här i source-katalogen, då kan jag inte bara skriva greetings till exempel. Den har inte en susning om vad det här är för någonting. Det finns inget inbyggt paket. Jag har inte hämtat in något paket heller. Där utifrån, från NPM till exempel, och som heter någonting sånt här. Så här vet han inte alls vad det är. Hur ska vi då kunna tala om att plocka just den specifika filen som heter greetings.js? Jo. Relativa sökvägar, det är något som är roligt det. Eller? Ni har skrivit kanske någon gång punkt, punkt, va?
Vad betyder det? Ja, precis. Katalogen ovanför. Så nu när jag skriver, nu har jag väl något tillägg, annat tillägg som installerat också, så därför så dyker det upp innehållet i katalogen ovanför här nu då. Men skriver man bara en punkt, vad betyder det då? Ja, precis. Den punkt betyder att det är den aktuella katalogen som jag befinner mig i. Det vill säga i det här fallet, den katalogen där app.js befinner sig i. Och det är i relation till den filen som jag ska peka ut vilken fil det är som jag vill hämta in så att säga. Va? Så punkt, okej då, sen slash. Och så återigen har jag tillägg här, så source finns det ju någonting och sen så finns det ju en fil som heter, I source-katalogen så finns det mycket riktigt en fil som heter greetings också. Jag behöver inte specificera när jag använder require. Behöver jag inte specificera filändelsen för den provar alltid allra först med JS, .js. Så den försöker hitta en fil som heter greetings.js och sen så försöker den hitta en fil som heter, som jag inte kommer ihåg. Den sista, eller JSON provar den också med och sen så är det någonting annat. Men det har jag på någon bild här som kommer. Men jag behöver inte spesa någon fil eller så här. Johan kommer säga helt andra saker, misstänker jag, när han pratar om import. För då måste man spesa filändelsen. Ett rött streck under X, och det är inte för att det är ett uruselt namn, utan det betyder helt enkelt bara att, du har skapat en konstant som refererar till den här modulen egentligen då, och den heter X. Och du använder den inte. Och eftersom jag inte använder den så är det rött streck under. Men det skulle kunna vara ett rött streck under för ett uruselt namn. Vad ska vi kalla den här? Samma sak som det vi hämtar in. I regel funkar det jättebra att namnge det på det här viset. Men jag skulle kalla den här Kalle, Olle, Pelle, Stina eller vad som helst. Alltså, men det är ju rätt så bra för att man ger den samma namn så att man fattar vad det är för någonting man jobbar med egentligen. Ja. I C++ används klandrar för filer som är lokala som till exempel mac.2. Ja, men det är C++ det. Ja, men det finns ingen sån annan format för lokal och global här. Det finns inget annat sätt att uttrycka det här på än att göra på de här två olika sätten. Antingen så inleder man den relativa sökvägen, eller inleder man sökvägen till sin modul med en punkt eller punkt. Och det talar om för systemen att det här är någon kod som jag själv har skrivit. Eller om det nu är som så att det finns någonting i Node Modules. Nu har jag ingen sån katalog här, men det får jag ju så fort som jag gör NPM install. Va? Och då har du den lokala Node Modules. Sen så finns det en global katalog faktiskt också som heter Node Modules. Och jag menar, där skriver man bara namnen, rakt upp och ner. Och jag nu vill konsol här nu då, punkt. Ja, just det, logg var vi skulle ha. Jajamän, och greetings. Jaha, men var det inte massa sådana så här, say hello in English, say hello in Spanish, say hello in whatever. Jag kommer inte ihåg vad det var. Svenska var det ju för tusan. Varför dyker inte det upp här då? Ja, det enda som jag har gjort här det är ju att jag har skapat en fil som heter greetings.js och så här finns det tre snajsiga funktioner i den här, va? Men för att det ska gå att använda de här funktionerna utanför den här filen så måste jag exportera dem. Och det här är ju en modul så, module. Tappar jag bort mig helt. Heter inte så. Stavar jag fel? Vi tar backupen. Modul med Node.js, exportera en funktion. Module. IntelliSessen lurar mig. Exports. Jaha, jag har en annan färgkodning. Ja, okej.
Say hello in English lika med say hello in English. Jag kan ju göra så här förresten, det är ju solklart. Okej, nu exporterar jag ut namnet Kalle. Så här ska man inte göra. Jag vill bara visa hur det funkar. Så och Kalle kan vi säga, det är ett alias för funktionen som heter say hello in English, okej? Okay? Så utanför den här modulen, helt plötsligt nu, så dyker upp Kalle. Inte say hello in English, alltså, ja vad fan. Vi kör på det här, det blir så jäkla bra. Kalle. Ja, det är ju lysande det här. Och sen så kan vi väl köra. Sen så Ctrl FM och sen kommer ut hello, eftersom det där är egentligen say hello in English. Men så här ska man inte göra. Jo, om man vill förvirra de som använder ens modul, så är det klockrent sätt att göra det på. Men det vill vi inte göra. Folk ska ju gilla det vi skriver och tycka att det är lätt använt, så att de fortsätter att använda det. Så vi får massa upptummar och jag vet inte vad det är för någonting vi kan få i belöning. Ja, så självklart. Så ska vi göra som så att vi använder samma namn på det som vi exporterar ut, som den heter internt. Men vi behöver inte göra det, uppenbarligen, va? Och nu såklart så slutar ju saker och ting att fungera här, för nu finns det ju ingenting som heter Kalle där. Men däremot say hello in English har voilà, dykt upp. Bra. Okej, de andra då? Ja, de måste ju såklart också exportera ut här, för det är bara de funktionerna som jag exporterar ut som jag har tillgång till. Och ja, man kan faktiskt göra så här att man kan... Oj då, sorry, det var ju inte alls det jag trodde jag hade klippbordet. Det finns ingenting som hindrar att jag anropar, så att säga, en modul eller en funktion som inte är utexporterad inifrån en funktion som har blivit exporterad. Hänger ni med? I det här fallet så är det say hello in English som är exporterad, så att den är synlig utanför den här modulen. Men om vi tittar på say hello in English, så ser vi att oops, det första som den gör är att anropa en annan funktion som minsann inte är exporterad. Är det okej att göra så här? Ja, det är okej att göra så här. Man kan nästan säga så här faktiskt, att say hello in English, de är publika. Eller den är publik, medan de övriga funktionerna är privata. De är bara synliga inom den här funktionen. Förlåt mig. Modulen heter det ju. Så say hello in Spanish, say hello in Swedish, de är bara synliga inom modulen. Med privata kanske skulle man kunna uttrycka det till och med. Ja, det där har ju sagt att det funkar, men funkar det då? Så då borde det dyka upp. Debug console, hello. Sorry. Varför det nu då? Aha, jag skrev inte ut någonting, sorry. Ja, just det. Det här blir ju jättefult, men jag vill bara visa att den minsann exekveras. Det är det som jag är ute efter. Stava rätt också, snälla någon. Nu kommer ut olla och hello, så båda två grejerna. Våra funktioner körs ju när jag anropar say hello in English, va? Okej, då har vi etablerat det där. Vad är det för någonting jag har missat att tala om här nu då? Genom att tilldela modulen export, ett objekt, bla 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 bla. Ja, fan, det där har vi redan pratat om, va? Funktioner som du vill exportera ut, eller som du vill ska vara möjlig att använda och anropa, måste du exportera utifrån en modul. Och det är det här precis det här som ni har suttit och jobbat med i varenda en av övningsuppgifterna. Som ni har suttit och jobbat med examinationsuppgiften fram till den sista, det vill säga där ni är tvungna att skriva all kod helt och hållet själva. Så det här har ni suttit och jobbat med från första början, från något med Hello World. Okej, man kan ju såklart, det här ettor och nollornas värld,
Ska vi se om ni är med på det här. Det här är ettor och nollornas värld. Vi kan göra det på jättemånga olika sätt. Vi kan alltid göra det minst på 10 sätt. Det var ingen som hängde med på den referensen. Det var ett binärt skämt. 1 och 0, vad är det? Det är 2 i den binära talbasen. 1 och 0, det blir 2 då, så man kan alltid göra saker och ting på 2 sätt. Minst i alla fall, va? Men är man inte insatt i det där med programmering, då tror man att man kan göra saker och ting på 10 sätt. Ja. Jaja, nog om det. Men en alternativ syntax då, så kan jag ju såklart välja att exportera ut de här funktionerna i samband med att jag skapar dem också. Då får jag ju skriva på det här viset. module.exports.sayHelloInEnglish. Boop. Det går jättebra att göra. Det fanns inte bara 2 sätt att göra på, det fanns 3000 också. Okej, vi kan skapa ett objekt och sen så stoppar vi in funktionerna inuti det här objektet. Det är okej att göra, och det där objektet kan vi också exportera ut. Nej, okej, jag bara väntar på frågan. Alltså, vilket är bäst? Ja, det vet jag inte. Vilket använder du? Ja, det beror på vilken sida jag vaknar på. Nej, men alltså, det finns ingenting som är bäst här. Jag bara visar att det finns några sätt att göra det här på. Och beroende på lite vilken situation man befinner sig i, hur stor är modulen, vilka funktioner finns, hur många ska exportera ut, så väljer man något av de här 3 sätten. Och kanske ytterligare några som jag inte har brytt mig om att visa. Det finns inget som är bäst. Jag brukar alltid säga det, i alla fall i det här skedet när man håller på att lära sig programmera, utan det bästa sättet är det man förstår. Så ta det. Men man kan alltså skriva kod på lite olika sätt som vanligt. Och det är bara att välja något. Och funkar inte det sättet, så jag provar något annat då. Och funkar inte det, så prova något annat. Och funkar inte det, då har ni inte begripit något. Lägg ner. Typ. Nej, men alltså, välj bara ett av dem. Det spelar ingen roll vilket. Ja, jag har väl kanske ett sätt som jag brukar använda mig oftast av, och det är faktiskt surprise, det första som jag visar där. För det tycker jag är klart och tydligt när jag skriver min kod. Okej, vad är enskilda funktioner? Så tydligen kan vi exportera en funktion. Vi kan exportera hur många funktioner som helst ifrån en och samma modul. Men om jag skriver en typ då? Alltså jag skriver, skapar någonting med class syntax, eller jag skapar någonting med en constructed prototype. Som till exempel user här. En oerhört enkel konstruktorfunktion. Att en konstruktorfunktion, det ser jag på 2 saker. Det är ett stort U på user. Och dessutom inuti funktionen står det this dot. Så det här förstår jag då att det här är meningen att jag ska ta och använda mig av när jag ska instansera objekt. Skapa objekt som är av typen user. Och när man exporterar det här, då skriver man inte det som står kommenterat. Bortkommenterat längre ner. Man skriver inte module.exports.user tilldelas user. Visst, man kan ju göra det, men problemet är bara att det blir stökigt när vi ska ta och importera det där sen. Med require. Utan det är mycket, mycket smartare att skriva module.exports är lika med user. Och det här är också en liksom bakgrunden till att det är smart att bara ha en enda typ i varje enskild fil. Annars hade jag varit tvungen att skriva på ett lite annorlunda sätt här nämligen. Men det ska jag inte visa. För det vill jag inte att ni ska göra, utan en fil per typ. Så om vi ska översätta det här då till examinationsuppgiften. Lägg inte card och deck, om du nu har 2 sådana typer. Lägg inte dem i samma fil. Ha en cardfil, ha en deckfil. Nu vet jag inte om det är smart att ha en deck, eller arkad kan vara rätt så smart att ha kanske, men ja. Det är inte så att det inte går att skriva på det viset som det är bortkommenterat där, men det är inte smart att göra. Eftersom det stökar till när vi ska ta och importera koden. Det här har jag redan visat då kör man ju med require och
Är det så att det är en modul som jag själv har skrivit, då måste jag inleda med en punkt eller med två punkter som symboliserar katalogen ovanför. Punkten symboliserar ju då den aktuella katalogen och så sätter man sökvägen i förhållande till det. Relativ sökväg. Det är relativt den här filen som vi skriver require i. Och det är alltså det enda sättet för det här modulsystemet att den ska identifiera om det här är en inbyggd modul, paket, eller om det här är någonting som jag själv har skrivit. Så det är superviktigt att skriva den här punkten eller två punkterna. Just det, här står det där, sista punkten. Hittas inte filen kommer Node.js och försöker ladda den angivna modulen och lägga till filändelserna. Aha, så när jag bara skrev greeting där så lägger den först, provar den först att försöka hitta en fil som heter greeting.js. I mitt fall fanns det ju en sån, yes, den hugger den. Sen så hade den inte hittat den så hade den letat efter en fil som hade hetat greetings.json. Och hade den inte hittat den så hade den letat efter en fil som heter greeting.node. Jag tror jag alla sett en fil som är filändelsen node faktiskt. Av all kod som jag har läst igenom. Men så läser man i dokumentationen så hittar man den här informationen. Det är så det förhåller sig. När det gäller CommonJS som Node använder sig av. Andra regler såklart helt och hållet när det kommer till hur det fungerar webbläsaren och vi kör med ECMAScript-moduler. Så när vi använder oss av jag har ju visat här nu då hur man gör med funktion, men hur funkar det här när man har egen definierad typ då? Om man exporterar den som den visas där uppe, module.exports tilldelas user, okej? Okay? Då blir den här konstruktorfunktionen, eller för all del om det har varit en klass, syntax, och så blir klassen tillgänglig på motsvarande sätt. Så i app.js där jag vill använda mig av det här, lägg märke till nu hur jag namngivit referensen till den här modulen, eftersom det här är en typ då, så stort U på user i app.js const user med stort U och require och sen så den relativa sökvägen. Spelar någon roll det här egentligen hur man namnger saker och ting? Nej, det gör det ju inte. Men gör man på det här viset, och för det gör typ 99% av programmerarna där ute, då är det rätt så smart att hänga på tåget och göra på motsvarande sätt. Det hjälper en. Alltså så fort man ser en stort U eller stort B eller stort C, aha, det är en typ. Jag kan instansera objekt av den. Och det är det som sker då med let user. Jag har inte uppdaterat här den senaste kodstandarden, för då har det stått const user tilldelas new user. Men det står let user tilldelas new user och så skickar jag med två stycken argument och ett user-objekt skapas. Utefter hur det här är gjort i den här modulen som heter user.js. Den kan jag då till exempel skriva ut user där. Självklarheter, kanske för flera av som har suttit och kodat en kilometer redan på examinationsuppgiften. Den andra, eller? Jag vet inte. Men det är det här grejen som är bakom det hela i alla fall. Till att ni skriver, eller har, att ni skriver det som ni har skrivit, va? Förlåt en gång till. Module.exports. Nej, vi ska inte skriva .user. Använd inte, står det grönt där, som man inte knappt kan se det här på campus, men det står så i alla fall. Använd inte module.exports.user lika med user, och det där har betydelse vid import av moduler. Det går ju att göra såklart, men det blir lite några extra tecken att skriva när vi ska importera. Så därför ska det stå module.exports tilldelas user. Det har varit en himla skillnad om det här har varit frågan om funktioner. Men nu är det en enskild typ som vi kan latcha lite mer på det här viset. Och det här helt plötsligt nu så har vi förhoppningsvis lite mer förståelse för varför vi ska dela upp våra applikationer i flera moduler. Och hur vi bär oss åt att utbyta information mellan olika filer, om jag uttrycker mig så då, i vår kod. Så.
strax ska vi ta en paus på 10 minuter. Och vad ska vi göra här efter då? Ja, ni ska få en liten kort orientering runt omkring någonting som heter reguljära uttryck. Varför det då? Jo, ni behöver det. Och sen så står det i kursplanen också dessutom. Men alltså det här är någonting som är superduper intressant som jag bara kommer att presentera en halvtimme eller någonting sånt där i den där stilen. Jag skulle kunna ha en hel kurs i det. På 5 veckor. Heltid. Lugnt. Inga bekymmer överhuvudtaget. Egentligen. Jo, det enda bekymret är att jag var tvungen att lära mig det ännu mer så att jag skulle kunna ha en kurs i det. Men ni ska få sniffa lite på det här. Det här är egentligen bakgrunden till varför vi har JavaScript. Och man ska dra det väldigt, väldigt långt. Men det tar vi efter pausen. 10 minuter. Vad är det vi har sysslat med 8 veckor? Jo, skrapa lite på ytan beträffande JavaScript. Sorry, ni har slitit som tusan för att lära er det här så långt. Alltså, men ni är bara början på det. Det finns hur mycket som helst till. Som reguljära uttryck till exempel. Ja, vad har man det här till då? Jo, precis som det här exemplet lite illustrerar. Sen så kan ni försöka fundera lite på hur skulle jag lösa det här med programkod så långt som jag har lärt mig koda i JavaScript. För vi har ett litet problem här. Nämligen vi har en konstruktorfunktion som innebär att vi kan instansiera objekt som representerar en adress. Okej? Okay? Och vad är en adress då? Jo, lite förenklat så har vi liksom gatuadressen, address line, och sen så har vi postal code, postnumret, och sen så har vi orten. Ganska enkelt, eller hur? Och det finns ju vissa regler för liksom hur de olika kan se ut, som liksom gatuadressen ska se ut kanske på ett specifikt sätt. Vi struntar i det. Orten kanske ska se ut på ett specifikt sätt. Det struntar vi i det också. Vi fokuserar på det som är enklast faktiskt att fundera lite runt omkring, och det är postnumret. Ett svenskt postnummer som alltid består av 5 siffror. Och ibland så är det ett mellanslag till och med mellan den tredje och den fjärde siffran. Då har vi då ett litet exempel här nu då. Storgatan 1, 1, 2, 3. Mellanslag 4, 5. Storstaden. Den är okej ju, eller hur? Ja, Storgatan 1, ja, vi bryr oss inte om den. Men postnumret är ju det som är intressant. Det ser ju jätterätt ut, och så har vi Storstaden här då som orten. Och så har vi den andra adressen här då. Ja, Lillgatan där, och sen står det där liksom, jaha, oftast är det ju faktiskt så, eller ibland händer det. Man har faktiskt ingen aning om vad postnumret är för en viss adress, en viss stad och gata. Och vad gör man då? Ja, då skriver man uppenbarligen ingen aning, i alla fall i det här exemplet, va? Men, och sen så ortens namn Lillstaden, men det är ju ett felaktigt postnummer, ingen aning, va? Hur skriver vi kod som säkerställer att postnumret verkligen är på det viset så som svenska postnummer ser ut? Det vill säga 3 siffror, eventuellt ett mellanslag, och sen därefter 2 stycken siffror. Och den första siffran får inte börja på 0 heller. Det får vi inte glömma. Vad jobbigt det blev. Jag måste ju loppa igenom den här strängen tecken för tecken, undersöka varje tecken här. De 3 första där, det första måste vara antingen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. De 2 följande siffrorna där, de måste ju vara, kan ju vara 0 till och med 9 båda 2. Och sen har vi det fjärde tecknet som skulle eventuellt vara ett mellanslag. Kanske ett mellanslag eller siffrorna 0 till 9 eller 1 till 9 kanske. Ja, jag vet inte riktigt. Det blir så mycket kod jag behöver skriva. Tänk om man kunde komma undan och bara skriva några tecken som fixar allt det här åt oss. Och det kan man om man vet vad reguljära uttryck är. Jag ska bara presentera det här. Jag ska inte lära er det här. För jag kan inte själv, höll jag på att säga. Men jag kan så pass tillräckligt mycket att jag inte förstår. Jag kan det så pass mycket så att jag förstår att jag inte förstår alla avseenden av dem. Och därför så när jag skriver sådana här grejer, när jag har behov av det. Den viktigaste kunskapen tycker jag är att inse att här kan jag använda ett reguljärt uttryck. Hur skriver jag? Det är nästa fråga. Och då finns det sajter där man kan testa sig fram sånt där. Eller så kan man ju faktiskt sätta sig in i det här på djupet hur det fungerar. Och nu har vi snart bara 40 minuters föreläsning kvar. Vi hinner inte, sorry. Det får bli en liten överblick, orientering. Så att ni får mer på något sätt vad ett reguljärt uttryck är och vad vi kan ha för glädje av det.
Och hur skriver man reguljära uttryck då i JavaScript också? Det är väl kanske en liten bra grej. Så reguljärt uttryck kommer till undsättning. Tror det eller ej, även om ni inte fattar ett jota av det man skriver här, så kommer vi till det. Det som är intressant här egentligen på ett övergripande sätt är att aha, jag vill ha lite koll på postnumret. Hur gör jag det då? Jo, jag kapslar in det här i en getter och setter. Det vill säga, jag skapar en egenskap här med object.defineProperty. Var någonstans ska den här läggas på? Jo, den ska läggas på prototypen, address.prototype. Vad ska den här egenskapen heta? Jo, postal code. Och sen har vi en get-del och vi har en set-del. Get-delen, vad ska den göra? Jo, den ska returnera det postnumret som är satt. Lägg märke till nu att den kommer att returnera this.underscorePostalCode. Det betyder helt enkelt att underscorePostalCode, den som använder ett objekt av den här typen, den ska ajabaja inte gå in och pilla i underscorePostalCode, för det talar ju om att den här är att anses som semi-privat, va? Och är det som så att vi vill på något sätt modifiera sätta postnumret, så ska vi gå genom egenskapen postal code, inte direkt på egenskapen som heter underscore postal code, okej? Okay? När vi tilldelar den här ett värde, då körs ju set-blocket där och så står det ju en if-sats där och sen något mysko, vad det nu är för någonting, va? Oh, det är det som är det reguljära uttrycket. Den kollar allt det här svåra. Och är det som så att den där, när man testar det här värdet som man försöker sätta då, och att det inte uppfyller de här villkoren som är definierade av det reguljära uttrycket, då kastas ett undantag. Och är det som så att den klarar av testen, den uppfyller villkoren som är definierade av det reguljära uttrycket, då sätter vi att den semiprivata postnumret ska tilldelas värdet. Alltså raden där det är this.underscorePostalCode tilldelas value. Så om vi tittar och skriver koden på det här viset och så skapar vi de här två adresserna som vi skapade på förra bilden här då. Så har vi första adressen där Solgatan 1, 1, 2, 3, 4, 5, ja, mellanslag mellan 3 och 4 och så storstaden. Okej, giltigt postnummer enligt den definitionen som vi har här. Ska man göra det här på riktigt så ska man såklart slå upp och kolla om det här postnumret finns. Kan man göra det, Johan? Så är det inte, va? Det finns ingen sån tjänst. Postnummer, eller? Ja, det är lite svårt. Ja, så har det varit historiskt. Förut har det varit så i alla fall. Det är ingen som tillhandahåller det här. Så man kan inte ens slå upp det via något snajsigt API av något slag. Hem och snickra på ett. Nej, det finns inte, säger Johan. Så, transkribering kallas det. Okej då, new address, Lillgatan 1, ingen aning, Lillstaden. Kör vi den grejen och försöker skapa ett adressobjekt nu, så då går det inte. Den kommer att kasta ett undantag eftersom set-funktionen kommer att gå. Hur funkar det här? Alltså, reguljära uttryck skulle det här handla om. Och det här har vi det reguljära uttrycket skrivet egentligen. Det finns ju array-literaler, va? Kommer ni ihåg? Hakparenteser. Det finns objektliteraler. Då skriver man klammerparenteser. Och så finns det literaler för reguljära uttryck. Då skriver man slash. Snedsträck. Så då kommer det jag skriver att tolka det som man skriver mellan slashen som ett reguljärt uttryck. Kan man börja fundera på vad är det som står mellan slashen här nu då? Jo, jag kommer ihåg rätt. Japp, där har vi det reguljära uttrycket. Jag kommer återvända till koden här sen senare. Men jag vill bara snabbt presentera det här sättet att skriva kod på. För det här, alltså, det spår mig så fantastiskt
fantastiskt mycket att veta om att det finns något som heter reguljära uttryck och att det faktiskt är användbart, för jag slipper skriva väldigt mycket kod genom att nyttja det här. Så kan man ju fråga vad det där taktecknet och hakparentes 1-9 hakparentes och sen slash d eller backslash d och sen klammerparentes 2 klammerparentes mellanslag och sen ett frågetecken och sen slash d igen och sen 2 och sen så dollartecken och sen var det slut på det hela. Vad betyder det här? Jo, den där taket då som står allra först, det betyder att här börjar strängen. 1-9 inom hakparenteser, det betyder att här ska det finnas plats för antingen siffran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Och efter den där 1-9 så inom hakparenteser så står det slash d. Ja, det är så jobbigt att skriva det här. 1-9 eller om man vill ha med alla siffror 0-9, va? För då kommer ju nollan med också. Så därför kan man ju bara skriva slash d då. Och det är ju intuitivt uppenbart att det här står för ett nummer, ett tal. Det var lite ironi om ni inte uppfattade det. Och så inom klammerparentesen 2 där, det står hur många siffror. Så 2 siffror är det man förväntar sig här då. 0-9. Slash d, klammerparentes 2, 2 siffror. Sen så kom ett mellanslag och ett frågetecken och det här frågetecknet talar om att okej, det som står före frågetecknet förväntas förekomma ingen eller en gång. Och sen så har vi slash d och sen inom klammerparentesen 2 igen där, okej, 2 stycken siffror 0-9. Och sen dollartecknet på slutet betyder slut på strängen. Så om jag skriver 1, 2, 3, 4, 5, hejsan hoppsan, direkt efter femma där, då funkar det inte. Det säger dollartecknet allra sist talar om för oss, det måste vara slut där. När man skapar ett sånt där, då kan man använda sig av den här literalen då för reguljära uttryck, slash, eller så kan man faktiskt använda sig av new regexp, så vi kan instansera ett objekt då av den här typen, men det blir samma sak i slutändan, precis som när ni skapar en array, precis som när ni skapar ett objekt. Så får vi ett objekt här som innehåller ett reguljärt uttryck. Kan vi ta den där koden då? Sen ska vi kapa en ny fil då. Eftersom det här är en konstruktorfunktion så namnger jag ju filen precis som typen. Nu har det blivit något fel med klammerparenteserna. Den var där. Okej. Så, då har vi fixat till den där fantastiska bra grejen. Och sen så ska vi ju inte ha den där längre där. Utan istället ska vi const address lika med new, höll jag på att säga det. RQR skulle jag skriva här för mig. Japp. Och sen så var det punkt, den här katalogen. Och sen är det en underkatalog här som heter source. Och inuti source så finns det address. Nice. Och det här gör ju att då skulle jag kunna skapa. Oj. New address. Utan bekymmer egentligen, va? Vi ska väl ta. Ja, vi tar den där.
Så. Tänkte vi skulle titta lite närmare på hur koden exekveras, så då kan det vara schysst att två filer öppna samtidigt jämte varandra, va? Ja, vi ska väl göra kodstandarden lycklig. Så. Där. Skapar ett objekt här och sen så ska vi ta och skriva ut det. Jag hoppar in här med en gång då. Vi sätter en brytpunkt där och sen så kör jag igång det här med i debuggläge. Och sen är jag ju intresserad av att hoppa in i den här konstruktorfunktionen. Okej, address line, Storgatan 1, postal code 12345 och sen så har vi orten också, storstaden. Det är de argumenten som vi skickar in i address, va? Vad är det för något som händer här nu då? Jo, address line får ju det där och city får ju det värdet och sen har vi postal code. Nu är den här ju liksom definierad som en egenskap där, va? Eller hur? Så om jag hoppar in i den här, jag undrar var vi hamnar då? Opsan, så har vi hamnat i set-funktionen, såklart. För här har vi ju just det som står här, postal code, överensstämmer med det som står där. Så okej, okay, har vi egenskapen som är definierad. Den har en get och en set-del. Nu ska vi tilldela på rad 6 där postal code ett värde. Då körs set i egenskapen. Och här i nu då så undersöks det om det här värdet som vi har skickat hit här nu, för det tar jag hand om här. Så postal code som vi har här, det överförs till value och därför så ser vi att value är 1, 2, 3, 4, 5. Och den här kommer då checkas av rakt upp och ner gentemot det här reguljära uttryck som jag väldigt snabbt, hastigt och olustigt gick igenom. Men det här bör ju vara som så att den här test returnerar true, va? Att det här uppfylls. Och sen står det något alla först framför där, icke. Så icke true, det blir false med andra ord, så kommer den inte gå in i if-satsens kropp. Utan det som den gör, den hoppar ju ner. Pang boom, och tilldelar då vår semiprivata egenskap som än så länge inte är skapad. Men som i och med att vi tilldelar den här så kommer det bli som så att det objekt som this refererar till minsann kommer få en egenskap till som heter underscore postal code. Vilket ni ser längst upp till vänster där, va? I trakten av tvåan. Så, nu har jag liksom set-delen körts. Vi har ett färdigt objekt och det här objektet kan vi presentera och skriva ut. Och när vi sen tar och skriver ut det här och presenterar objektet på ett sätt, ett eller annat sätt. Och vi har ju behov av att läsa informationen runt kring postnumret. Då körs inte set följaktligen, utan då ska vi hämta ett värde. Då körs ju get och get returnerar ju this.underscore-postal-code. Det är värdet som den har, va? Jättebra. Det här fungerar klockrent. Då måste man ju förvissa sig om saker och ting att det fungerar, va? Så därför måste vi prova såklart att skicka med någonting som inte uppfyller villkoren, för nu ska det kastas ett undantag minsann. Okej? Okay? Så när man testar är det viktigt att testa alla möjliga och omöjliga kombinationer. Så vi kör väl på det här. Då hoppar vi in på nytt igen och då ser vi här att address line är i Storgatan, postal code är något katastrofalt och sitter det i storstaden. Okej, okay, vi... Men skulle vilja hoppa in i get eller i set funktionen här nu då, så puff. Och här är det ju som så att nu är det ju inte siffror i den här, utan jag bara skrev någonting, någon gallimatias där, så xvl, ja, det uppfyller inte villkoren. Så test bör ju returnera false här, och icke false det blir true, så därför så kommer jag kasta ett undantag. Ja. Då har du skrivit punkttest och så inom parentes value, är det någonting som bara
Okej, frågan gäller här test och sen value. Då. Är det någonting som har att göra med krumelurerna här innan? Jag tror nästan jag fick till ordagrant. Ja, det har att göra med det som står innan där, för det där är ett reguljärt uttryck. Och precis som strängar har metoder, längd, egenskaper till exempel också dessutom, så har reguljära uttryck också metoder som test. Det finns andra också, match eller match all eller vad det nu heter för något. Som man använder rätt så frekvent. Men om man bara vill testa ett värde gentemot ett regulärt uttryck, då kan man skriva så här. Man skriver det regulära uttrycket, sen dot och sen test, och sen så skickar man med värdet som man vill testa gentemot det regulära uttrycket. Och i det här fallet så var det ju value som vi testade emot, och vi uppfyller ju inte villkoren. Och därför så kommer det leda till att vi kommer kasta ett undantag här. Och fortsätter vi exekveringen rakt upp och ner av programmet, så kommer det här inte att bli så bra. Eftersom vi kastar ett undantag. Error. Postal code seems to be invalid. Och det är precis det som felmeddelandet säger här. Det är ju undantaget som vi själva kastar, va? Det är ingen speciellt snygg avslutning på ett program när det kraschar. Så hur ska man fixa det här då? Det är ju ingenting som man vill ha i ansiktet. Då får vi försöka att exekvera den här koden. Och går det inte att exekvera den och det kastas ett undantag, så får vi väl fånga det här undantaget. Och då använder vi en try-catch-sats. Vi skriver koden som vi kan misstänka kan eventuellt kasta ett undantag i try-blocket. Så fort som den springer på en sats i try-blocket som kastar ett undantag, så avbryts exekveringen i try-blocket och vi blir direkt hänvisade till det som står i catch-blocket, där vi kan fånga upp ett fel. Sen kan vi göra lite vad vi vill här då. I det här fallet så är det inte så spännande, utan jag använder bara console error och sen så skriver jag ut, inte hela felobjektet, utan jag är bara intresserad av meddelandet i sig. Då vet jag att det finns någon egenskap där som heter message som ger mig felmeddelandet tillbaka. Undrar vad som händer nu när vi kör koden då. Nu har jag brytpunkt här och sånt här. Aha, måste jag ta bort brytpunkten här när jag ska exekvera? Nej, jag går in på debug och väljer start without debugging. Då går det jättebra att exekvera koden. Eftersom koden körs och den kraschar ju som förväntat egentligen. Eller kraschar ska vi inte säga. Den kastar ett undantag. Vi tar hand om undantaget och vi behandlar det här. Vi tar och visar i det här fallet enbart felmeddelandet. Inte en massa call stack och vad det nu är för någonting annat som kommer med default. Som standard. Try catch. Beroende lite på hur ni skriver er kod i den sista examinationsuppgiften, så kan ni vara behov av att skriva en sån här sak. För skriver ni kod i era moduler, i era egendefinierade typer, där ni väljer att kasta undantag, då ska det inte liksom bli som det såg ut här från början. Det vill säga att callstacken kommer ut, man ser alla anrop som är gjorda, hittan och dittan. Och det är så mycket information så att en användare knappt kan hitta vad som är felet egentligen. Här är det lite lättare. Det här ska vi inte lägga ner jättemycket tid på. Det är väl också en annan sak som är värt att säga, va? Eftersom vi befinner oss i en konsolmiljö. Men vad är ni för några? En del av er är blivande webbprogrammerare, andra ni håller på med UDM och sånt där. Men ni håller inte på att skriva stora tillämpningar för de stora folkmassorna som ska skapa konsolapplikationer. Utan vi nöjer oss så här. Vi bara skriver ut liksom ett felmeddelande. Men det viktigaste är i alla fall, det kraschar inte bara rakt ut, kan jag tycka. Men återigen, det kan vara som så att ni behöver använda try-catch, men det kan ju lika gärna vara som så att ni har skrivit er kod på ett sånt sätt så att det inte kastas några undantag. Eller ni tror ni har skrivit er kod på ett sånt sätt så att ingen kan få er kod att kasta era undantag ända tills jag börjar provköra.
Då kan det väl hända. Vi har ju testat det här reguljära uttrycket nu då och skickat med någonting som vi visste skulle vara rätt och det funkade. Vi skickar med någonting här nu som uppenbart är helt tokigt och det funkade. Eller funkade inte. Det funkade som förväntat i alla fall. Så kan vi väl säga, va? Är det här ett svenskt postnummer? Inte som jag känner till i alla fall. Och det är det inte heller, men enligt det reguljära uttrycket för att få ut det här. Postal code seems to be invalid även för det här fallet. Men det här beror ju lite grann på, eller mycket på, hur vi skriver vårt reguljära uttryck såklart. Och jag sa ju det att det där är ju talar om att okej, från början, den första delen av strängen måste börja med siffran 1 till och med 9. Och den måste avslutas med två stycken siffror. Va? Om jag nu tar bort den där. Då. Det enda som jag talar om här nu då, att okej, vi ska ha en sträng som måste börja med fem siffror. Eventuellt ett mellanslag mellan den första eller mellan tredje och fjärde. Sen därefter, vad som händer därefter. Ointressant. Så när jag kör den nu då. Ja, kastas inget undantag. Det är ju ett giltigt personnummer. Eftersom vi har tagit bort dollartecknet allra sist. Så fort jag slänger på det och talar om att strängen måste vara slut här. Då är ju 1, 2, 3, 4, 5 ABC inte längre ett giltigt personnummer, va? Och samma grej gäller ju såklart om jag går in och talar om att jag bryr mig inte om vad strängen börjar med, bara den slutar med det här. Eller bara den innehåller den här sekvensen på något sätt. Det där innebär ju att enligt det resonemanget så borde det vara helt okej att skriva någonting sånt här. Jag har tagit bort början och slutet. Det enda jag har talat om, någonstans i strängen så måste det vara fem siffror. Eventuellt ett mellanslag mellan tredje och fjärde siffran. Så det här borde nu, om jag inte har villat bort mig, ge ett giltigt giltigt postnummer. Så med lite kunskap om reguljära uttryck så kan man slippa undan och skriva väldigt mycket kod. Och jag sa någonting att det här var ju lite bakgrunden till JavaScript. Ja, faktiskt, jag ljög inte så förskräckligt mycket för att återknyta här under den sista föreläsningen till det som jag sa nästan den första föreläsningen, det vill säga historien. Varför finns JavaScript? Kommer ni inte ihåg vad jag säger på föreläsningarna? Det är ju inte jag heller, så det är lugnt. Nej, men vad handlar det här om då? Jo, ute på klienterna. Det här var ju på modemens tid, va? Det var innan vi hade breda bredband. Vi hade modem som stod och blippade och blipp. Och vad validerar man formulär? Som adress till exempel. Ja, det fanns ju sajter man kunde köpa grejer på redan på den tiden. Och man fick liksom tala om var någonstans skulle prylarna skickas då. Okej, vi behöver en adress. Ja, då fick man ju göra som sagt. Fick man fylla i de här uppgifterna och sen så tryckte man på enter. Och iväg gick det här då via HTTP-protokollet till en server någonstans. Var nu den stod någonstans. Och 30 sekunder senare så fick man tillbaka ett svar. Det verkar vara fel med ditt postnummer. 30 sekunder. Det var ju liksom inte... De 30 sekunderna var rätt så långa. Så därför ville man göra det här på klienten istället. Och det var då, voilà, som det som så småningom blev kallat JavaScript dök upp. Så kunde vi på klienten göra sådana här valideringar. Och då använder man i stor utsträckning just reguljära uttryck för att validera saker och ting som folk fyller i formulär. Det kommer väl ni också göra eventuellt. Vem vet vad ni råkar ut för här i den klientbaserade kursen som kommer här i läsbehov 2. Men det är det som är lite bakgrunden i alla fall till reguljära uttryck. Ja, det fanns ju innan också såklart. Webbens tid, men det är väl någonting som är väldigt vanligt att man använder. Ja, try catch, det har vi ju tagit. Och så. Oh,
en sista avslutande. Nej, vad fan, jag har någonting efter här, vad är det? Jaha, okej. Okay. Det kan vara bra. Mm. Näst sista bilden då. Någonsin i den här kursen. Ja. Det finns ju olika sätt att lösa problem på. Det är just det som den här får illustrera. Faktiskt. Och det finns ännu fler av de här tre olika sätten. Men den översta är det som man kanske kunde då lösa det här problemet på efter några veckor i den här kursen. Vi har en array, vi ska dubblera eller vi ska ta kvadraten på varje nummer som finns i arrayen är väl va? Math.pow. Okej, vi skapar arrayen. Vi loopar igenom en vanlig for loop och jobbar med index och går igenom den där. Och till slut så kommer vi då att skriva ut en array. Vi har ju förändrat originalet här dessutom. Alltså 0, 1, 4, 9, 16, 25 och så vidare va? Sen med lite mer kunskap så, aha, vi kan använda oss av en annan programmeringsdriv, det som man nu faktiskt ibland brukar kalla en deklarativ sådan. Vi kan använda map här och sen skicka med en funktion. Och den här funktionen ska returnera då värdet då. Som ska, ja, då skapar vi en helt ny array faktiskt där som square array kommer att referera till. Och den kommer också innehålla, surprise, exakt samma saker som den första lilla snurran vi hade där va? Programmerare är slöa av naturen, ja. Så ju mindre vi behöver skriva för att uttrycka oss, desto bättre är det. Därav arrow functions. Så vi kan alltså skriva om den här deklarativa historien med en anonym funktion och använda oss av en så kallad arrow function istället. Och då kan vi korta ner det här fortfarande. Vi gör exakt samma saker, alla de här tre grejerna. Snudd på exakt samma sätt också. Vilket är bäst? Kom igen nu då. Det ni förstår, eller det jag förstår. Ja, det jag förstår ska man säga. Man ska inte göra som min dotter, som var rätt så nöjd. Hon kom hem här och hade en femma på ett biologiprov. Eller vad man nu har för något betyg nu för tiden. Hon är A var det väl kanske förresten. De kör väl A till F. Och pappa säger att jag är bäst. Ja, det är lugnt, säger jag. Jag är bäst. Då suckar hon och gick och så muttlar hon någonting om pappa skämt. Ja. Vad fan var jag? Just det, vilket är bäst? Jo, det är som jag förstår. Jag menar, är man lite mer erfaren, då känner man sig väldigt bekväm med det tredje alternativet här. Det uttrycker allt man behöver veta. Är man nybörjare, alltså vad är det som händer? Tjena. Okej, då är det lättare att hantera och välja och kanske skriva kod på det viset som är överst. Och det är helt okej. Man får inga pluspoäng för att man använder map och arrow function. Man ska skriva kod som man begriper och kod som man kan förklara. Kod som man äger, som vi brukar uttrycka det. Och att äga kod betyder helt enkelt att ja, den koden som jag har skrivit, jag redovisar om det är en examinationsuppgift. Okej, den äger jag för jag fattar varenda liten tecken som är där och kan förklara varför och hur det ser ut som det gör. Vilket är den bästa lösningen här nu då av de här för att bilda kvadratroten på innehållet i en array? Det beror på lite hur vi skalar saker och ting. Nu tänker jag en array istället för med 10 tal så tar vi 1 miljon tal. Vilken är bäst? Det beror på hur mycket tid vi har. Hur lång tid vill vi vänta på svaret? Vill vi vänta väldigt länge på svaret, då använder vi de två nedersta. Map. Lätt att förstå, i alla fall när man väl har förstått hur det här fungerar, hur det är. Men det tar lång tid att exekvera. Varför det? Jo, vi har funktioner som hela tiden är inblandat. Och har vi 1 miljon tal så måste vi anropa en funktion 1 miljon gånger. Det måste saker och ting upp på stacken och vi ska returnera saker och ting. Eller vi och vi, JavaScript, V8-motorn måste fixa det här på något sätt.
Det är en dramatisk skillnad alltså i prestanda mellan den översta, en gammal vanlig hederlig sketen fårlop jämfört med MAP. Sen kan jag väl säga som så här, skulle jag ha gjort det här i ett sammanhang där jag hade en sån stor array som jag hade 1 miljon värden i, då skulle jag definitivt inte använda MathPow, utan då skulle jag tagit och multiplicerat RI med RI istället, för då hade jag sluppit ett funktionsanrop till. Men alltså det är inte alltid som så att den koden man skriver som är lätt att förstå och allt möjligt sånt här är den mest effektivaste koden. Ska man fundera på det här då med prestanda och sådana grejer? Nej, inte när ni befinner er nu. När ni håller på att jobba med machine learning och annat, alltså där ni sitter med jättestora dataset, där ni kanske har 1 miljon värden eller 10 miljoner värden eller vad det nu kan vara för någonting, ja, då ställer det helt andra krav på er som programmerare. Då måste man ta några steg tillbaka till stenåldern, höll jag på att säga, och så får man leka med de här forlooparna. Men när ni skriver kod idag, skriv den koden som ni förstår. Skriv den koden som ni känner er bekväma med att skriva. Skriv den koden så att den blir läsbar. Sitt inte där liksom och börja optimera för att jag spar in 10 klockcykler på det här. Ugg, yes, vad duktig programmerare jag är. Nej, skriv kod som andra kan läsa och så du själv förstår också för den delen då. För då kommer den där koden att leva väldigt mycket längre. Sen kommer det kanske ställas inför situationer där exekveringshastigheten är någonting som är viktigt. Men det kommer nog dröja ett tag innan ni är där. Utan läsbar kod. Och det spelar ingen roll hur ni löser problem. Lös problemet bara på det viset som ni äger. Och vad är på gång då? Jaha, är ni fullärda? Nej, men det har ni väl förstått att ni inte är. Och inte jag heller, för det kommer nya saker hela tiden. ECMAScript Next kan man googla på. Då kan man få lite roliga träffar och sånt där. Till exempel snokar jag reda på att det finns ju olika stages på förslag till förändringar av JavaScript. Stage 0, det är ungefär så långt som jag kanske skulle lyckas få in en förändring om jag kom på någonting som är superslukt. Så det är inte många som kommer dit. Ännu färre som kommer till stage 1 och ännu färre som kommer till stage 2 och ännu färre som kommer till stage 3. Och stage 4, det är då det finns med i språket. Här kan jag då titta som att weak references, instance class och fields, static class fields. Statiska medlemmar, okej. Okay. Här finns det ingenting om private och public och sådana här prylar uppenbarligen. Men också ser man alltså i tabellen som följer här, där är det massa rött. Det betyder helt enkelt, det är inte många som har implementerat de här prylarna än. För det som vi hittar här nu då, det är någonting som heter Babel, vad det nu är för någonting. Och sen hittar vi Edge, vad det nu är för någonting. FF, ja de ska snart trilla ur höll jag på att säga. Fy skäms. Nej, det är Firefox såklart. Och Edge, det är ju någonting som Microsoft ska lägga ner. Och CH där, det är väl... det är väl något kromigt kanske. Här kan man gå in och titta i alla fall. Hur långt har de hunnit i de olika webbläsarna? Hur långt har de hunnit med saker och ting i Node.js? Hur långt har de hunnit med saker och ting när det gäller Babel? För Babel, det är en liten trevlig litet paketmodul. Som gör att vi kan börja prova på saker och ting innan de har blivit standardiserade. Så de brukar vara jättetydligare. Det är därför som ni ser under Babel här och så finns det massa gröna saker. Men det jag vill visa med det här, det är inte liksom att gud vad mycket prylar det är. Nej, men alltså språket lever, det utvecklas, det händer nya saker dagligen. Man blir aldrig fullärd. Det enda sättet att bli bra på det här är att jobba med det dagligen i princip, va? Sorry.
hostar jag sönder de stackarna som sitter och lyssnar på det sen. Ja, det ser mörkt ut. Den sista bilden. Tack för idag.